Välkomna till presskonferens. Varsågod, Patrik. Ja, vi är naturligtvis nöjda med poängen med tanke på hur det såg ut i första halvlek. Matchen kan vara slut efter 3 minuter och ger ett sidospass. Och August räddar och sen är det en ramträff för att direkt efter. Så det är ju tacksamt att August är bra ingripande, men det är inte godkänt liksom hur vi ligger över i första. Sen har de ju bra tryck och mycket mål och chanser under egentligen hela första halvlek, vilket gör att vi var väldigt tacksamma när vi fick gå in i halvtid och prata ihop oss lite grann. Vi gör lite små justeringar. Vi väljer att spela lite enklare i uppspelsfas. Vi väljer att pressa lite högre, vilket gör att det blir en jämn andra halvlek. Och med en fantastisk tur hade vi kunnat gjort ett mål på slutet också med Nutt kommer på bortre starten. Men andra halvlek tycker jag är jämn och vi reser oss på ett bra sätt och visar bra moral och jobbar stenhårt. Och vi blir svårare att möta under andra halvlek. Så första får vi ju glömma och andra tar vi med oss och pinnen är vi nöjda med. Så kan jag ta ja. För vår del då gjorde vi tycker jag, en fantastisk start på matchen när det var full fart framåt från början och skapade mycket målkänslor och 3 ramträffar. Det var inte så att bollen slog i över ribban direkt utan det var insidan stolpen, undersidan ribban 2 gånger. Så att gör vi mål på de chanserna då tror jag att vi tar en klar seger här idag. Istället som sagt, vi inte gör mål på det. Jag tycker ändå hela första halvlek var otroligt mycket folk med i anfallsspelet och det ja, vi är farliga både från kanterna men även centralt med dagens djupledslöpningar. Det var, ja, det var modellen att hitta in bakom backlinjen på Degerfors och det tycker jag funkar jättebra. Andra som sagt, och tycker jag matchen blir mycket jämnare och vi har inte riktigt samma energi. Det är svårt att få upp det i andra halvlek också, plus att Degerfors som man gör vissa ändringar i laget som gör att det blir lite svårare för oss att få ytorna på samma sätt och samma fart i våra spel. Trots det tycker jag vi skapar ändå några chanser i andra halvlek, men ja, såklart man inte. En poäng, vi är obesegrade sedan andra matchen. Det är riktigt starkt gjort av killarna. Tråkigt bara att inte få med oss en 3 när vi spelar så här fin fotboll där hemma. Och hoppas ändå att åskorna är nöjda och ser att vi ger precis allt vi har för att ta de här 3. Så ibland får man bara köpa. Vi får träna helt enkelt. Vi tränar avslut under fortsatt en vecka och så laddar stenar för AFC. Match på onsdag igen, så det är mycket att ladda på. Men det är just nu lite surt att inte komma med sig 3 poäng. Vi kommer in. Alltid ett skönt gäng också att möta Degerfors med trevliga ledare, bra allting runt omkring, bra killar på planen och så också. Så det är ett extra plus för dem. Frågor? Tack så mycket. Bra. Kör av.